Förlåt? Han ville säga något. Ja, men vi kör, alla sagt någonting om jobbfrågan liksom. Är det någonsin, miljön, är någon som engagerar sig? Ja. Moské bygger i Sverige, vad tycker du? Moské bygger i Sverige liksom, det går snabbt. Är någon som, ja, du kan börja. Alltså så länge det inte handlar om skattepengar så tycker jag det är helt okej. Alltså vi ska inte ordna skattepengar till någon kyrkvitt överhuvudtaget, ingen religion överhuvudtaget. Ja, socialdemokraterna? Alltså varför ska man inte kunna bygga moskéer? Alltså så här, det är självklart att alla, att det är religionsfrihet i Sverige. Och att man ska få, vet du det, precis som man bygger kyrkor så ska man bygga moskéer. Eller, vet du det, lokaler där man kan utöva buddhism eller precis vad som helst. Det är en rättighet. Bra! Alltså, Sverigedemokraterna ställer sig emot fullskaliga moskéer med minareter och bönutrop och så vidare. Vi kunde till exempel se Södermalmsmoskén för man inte alls så länge sedan kunde söka köpa kassettband som hette Vår konflikt med judarna, där man uppmanade till förintelse av judar. Vi ser nu moskén som byggs på Ramberget i Göteborg som är finansierad av Saudiarabien. Och det visar ganska starkt vilka intressen som ligger bakom. Men jag säger inte heller att moskén är inte heller förutsättningen för att kunna tillbe en gud. Utan du ska kunna, det kan man lika gärna väl göra genom en församlingslokal eller någonting annat. Men moskén är inte förutsättningen för själva religionsutövningen. Men givetvis så ska man kunna få tillbe till vilken gud man vill. Så vi ställer givetvis upp på religionsfrihet, men vi vänder oss emot fullskaliga moskéer. Någon mer som heter Niklas? Alltså inom alla religioner finns det extremister. Det finns det inom kristendom, det finns det inom islam. Men alla som vill motverka extremism måste ju givetvis göra det synligt och möjligt för människor med sunda vanliga åsikter att utöva sin religion. De som vill tvinga ner muslimer i källarlokaler långt ut i förorten utan insyn, utan granskning, utan möjlighet att delta i samhällslivet. Ni kommer göda extremism därför att ni tvingar människor med en annan tro att gömma sig i källarlokaler. Jag tycker det ska vara självklart att människor ska vara. Självklart att man ska få gå och bygga en moské, självklart. Att muslims fundamentalist skulle födas om man trycker ner dem som du sa i någon källare. Det är inte det vi vill göra. Det finns ju massor med andra fina liksom, församlingshem som man skulle kunna öppna upp för muslims verksamhet. Men Södermalmsmoskén som jag gav som ett exempel, det är en av Sveriges största moskéer och den sägs också företrädas av så kallade moderata muslimer. Men uppenbarligen, när man granskar lite, så gör den inte det. Så att det är ju totalt fel att säga att bygger vi fullskaliga moskéer så minskar också fundamentalismen. Tvärtom har det visat sig. Vi kan ju se en radikalisering med islam inom i Holland, i Storbritannien, i Danmark. Vi ser sympatimätningar som visar på att det finns ett ganska starkt stöd för införande av sharia-lagar och så vidare. Så det är helt fel att man motverkar extremism genom att bygga fler fullskaliga moskéer i Sverige.